Ja, ich will auf unser Nest drauf. Gas. Jag går bara de första så ska jag byta ett gem. Det är 84 zon. Inte vad är det? Ja, pff. Underrädlad. Shit, vad det är bäst att göra någon alltså. Blir det mer defens? You tamper with things you do not understand. Esse homem tem 7 mil, você faz tudo. Mas só o seu ano, assim. Não, eu era dead thing, ou seja, this is my world, and you shall obey my order. Är det bara för att shake sweet? Måste dra till den smällen här då. Oh shit! Har du ingen life gear hit eller vad händer? Du får inget liv ju. Failure. Ambivalence. Death. Bara träna sig här. Ja.
vi se om noget et skit. Jag har ett och två jewelry orbs. Du har fått med fusions. Jag hade du en smäll, han ja, men han hoppar till dig. Måste dodge. Det gick inte bra, men tjej, du hade dött jättemånga gånger. Det är en underlevel också, det är samma superlevel. Flash charges. Oh yeah. Ooh. Dude.
I cannot lose them. They lie to you, Father. I'm your true memory. To save the future, the past must be sacrificed. The fuck's in the car, isn't there? To me, Exile, quickly! Oh my, yeah, that's a... Stay close. This is now the end of it. Shit, you got this. Welcome. Fate awaits you.